Hej, nu står jag framför Operan i Stockholm och det passar alldeles utmärkt till det jag ska säga nu. För här inne har det utspelats många dramer, precis som det gör hos oss i Köpenhamn nu när ni slutar. Det är verkligen slutet av en epok som ni manifesterar nu i den närmaste tiden. Och vi är så tacksamma och vi är så glada för allt det ni har gjort för ministerrådet, för rådet, för sekretariatet, för oss på kommunikationsavdelningen. Allt det som vi har och som vi är så stolta över när det gäller webben och de sociala medierna och kreativiteten där. Det är ni som står för det. Men ett problem har jag lagt märke till. Ni spiser så många kage. Vad är det viktigaste du har lärt i åren här i Nordisk Ministerråd? At det er en rigtig god idé at give sine kolleger kage, fordi så bliver de simpelthen så glade. Helge han är inte rädd för att säga sin mening och det sätter jag väldigt stor pris på. Helge är lång. Helge, han er dejlig rolig. Cecilia, hon är ju bara helt sjukt kreativ. Salve er Cecilia var måske så unge smør lige frem og så Cecilia er meget kreativ, ikke så god til quizspil. Hvad er vigtigt for det nordiske fællesskab? Bananer. Det er rigtig vigtigt med bananer. Hvorfor? Jamen, de er gule og pæne. Står man arbejde her i Nordisk Ministerråd? Det er meget sjovt. Hvad er det, der er sjovt? Jeg har nogle gode kolleger. Okay, for eksempel? Jesper, han er sjov. Så siger jeg empatisk. Jeg siger tuben. Jeg siger dybt personligt. Søren gør det, man bærer ham om. En ting, som Søren hader. Jeg ved en lærke ræve. Jeg siger ikke mere. Nu försvinner ni åt varsitt håll, step by step, och vi fortsätter och vi ska försöka hålla fanan högt. Vi lovar. Hvad er meningen med livet? Spise kage. Meningen er, at vi skal spise kage hver dag.